Jag startar. Kör! Det var ett nice skott. Ännu nice där. Det där åkte över. Du kan köra nu. Ja, det var nice. Okej. Då är det din tur att filma mig. Och du får inte vända på den så det står upp. Ska jag bara filma målet eller? Jag ska köra lite med den här. På målet nu. Fan. Den åkte förbi. Det ställer man. Fan.